Där är en som är med på film direkt. Ja. Där är en som vi var med på film direkt. Ja. Ja. Snälla, låt mig vara med på film. Är du? Det gjorde de pitchers också. Mm. Ja, just det. Gott. Är det gott? Mm-hmm. Det är bra. Konstverk. Det är maxat. Det är maxat. Boom. Insta ready. Yes. Nej, jag ska lägga den här. Va? Den går. V. Mm. Very tasty. Zeta. Oh, Sebastian. Mm. Nej, måten är. Det är en svaj, var det? Mm. Det var ett svaj. Ett svaj. Da. Mm. Alla nöjda, alla nöjda. Mm. Nice, nice, nice. Går fint. Jag vill byta på Daisyn här. Ser det bra ut, eller? Master in action. Yes. Alltså, jag har nu varit mycket master faktiskt. Jag tog lite för mycket sträng. Jag får göra om ett lite. Aj, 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 aj. Jag blir lite orolig för nu. Jag har inte gjort det här på... Förr så har jag gjort det här varje dag i mitt liv i 6 år. Mm. Då hade man lite mer rutin på det. Rutinen finns kvar, märker man. Den är lite långsammare. Ja, är det som att cykla eller? Ja. Jag kommer tillbaka när man väl börjar hålla på med det. Det finns i ryggmärgen. Det är lite ont att ramla. Det är fortfarande lika ont att ramla, men ja. Det är jäkla ont att göra när den här skjuter tillbaka ett fingret. Eller man får ah, shit. En piska liksom. Ja, det gör jag. Jag har ärr efter sådana här jävla bassträngar. Ja. Men då har vi nedsträng en gång. Det kan jag tänka mig. Vad som att kolla piskrapp efter den här gången. Ja, det är inte roligt. Men efter det här färdigt så ska jag stämma här 72 gånger. Mm. Det är det bästa med nya strängar. Det är sjukt vad jag tänkte. Vi är ju skit i sväng om, det kanske funkar bra ändå. Så kom bara, nej, det var en sväng kvar var det på den här. Så det var inget val. Nej. Jag tror det ska funka ändå. Det här är elixirsträngar. Nej, kvalitet. Ja, det är fint. Fint har det var. Yes. Jag fick fint om billigt. Det är ju... Filmar du nu eller? Det är klart det gör. Ja, perfekt. Jag fick dem gud billigt. Va? Fan, är det om jag köper helt? Är det båda eller? Ja, det är bassträngar. Nej, vad fan vad jag köper. Jag tror det är GHS. Ja, GHS, de är det är vackert. Det blir vackert. Vad tror du den här stämningen, eller? Mm. Det är ju klassisk drop everything. Det är det, va? Låga droppö. Mm. Ja, droppö. Det var... Det var skitkul med det. Den är stämd i Kiss. Kiss my ass. Kiss my ass. Mm. Vår loge är alltså ett flipping bibliotek. Bibliotek? Ett flipping bibliotek. Ja, kolla här, vi är på barn- och ungdomssidan då. Mm. Det tycker jag snällt av dem. Det är ju schysst. Man känner sig genast lite yngre. Ja. Sprätter i benen på en gång. Det som är mest metal i området här är väl vår vän Smaug här. Som någon Henke har gjort. 2013. Bra jobbat, Henke. Upptäckte nu så att lokaler... Här i Surahammar inte är särskilt dyrt. Affärer. 100 kronor. Billigt. Billigt. Play that funky music, white boy. Mm-hmm. Yes. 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 Mm. Yeah. Yeah. Oj, så, menar jag. Fan, damn det alltså. Jag hade ett uppdrag. Det var att inte... filma Helena när hon ligger och sover. Så vi måste ju filma Helena när hon ligger och sover. Jag vet inte var hon är. Så följ med. Är hon här?
oss i ordning för soundchecks som vi har fått upp i uppdrag att väcka Helena. Det var kul att känna er. Du skulle sova. Mm. Ser dig. Du smög inte dig. Jag suger. Ska ni ha någonting? Jag tänkte ha en kaffe. En kaffe? Jag kan fixa. Jag vet du vad hon dricker på sidan? Hon gillar ju den där fram där. Var alltid vi efter den? Nej, jag får inte också ner så. Du kan ju smyga. Du kan ju verkligen smyga de där. Jag vet. Jag vill ha medhörning på min sång. Ja, bra. Sa du? Ja, varsågod och lyssna. Ja, men det låter faktiskt bra. Vi börjar så. Ja, jag vill ha. Nej då. Bara mig själv. Okej. Okay. Säger de mip mip? Ja. Vad gör det? Okej. Mip mip! Mip mip! Mip mip!